väldigt, väldigt konstigt väder. Kommer pappa nu snart? Eller kom Conny? Ja. Vad sa du? Nej, axeln inte den välter på dig. Vi ska lassa in hö uppe i hos hästarna. Men jag går upp till stallet då, Chloe. Jag cyklar med dig. Ja. Okej. Okay. Ja, det var ju typiskt då att den som vi skulle lasta ut höet med, den var trasig. Och vi måste åka och hämta spån. Nej, Chloe, du kan gå upp. Eller tar du på dig skorna upp. Hilly gick i alla fall förväg till stallet för att rida på Nutti. Timma honom lite, för dåligt att åka iväg idag. Och testa upp en bana på en meter. Alltså en hel bana på medelsvår nivå. För eventuellt ska vi debutera i helgen, men det måste ju kännas bra. Hon är jätteduktig. Hon har gått hit upp själv och sitter hon och trimmar i parken. Strålande bra. Ja, men han är jättefin. Ja. Men alltså jag kommer ihåg första gången när jag red honom i dressyren. Ja. Ja, men jag tycker det ser liksom det blir bättre. Ja, det blir bättre och bättre. Liksom. Hej. Jag kan hålla handen. Han bara, fast nu känner jag att jag har varit så duktig så det är helt godis nu. Ja, godis är nu. Godis nu. Duktig du var. Ja. Och så är det så varmt. Ja, verkligen. Hur vi går en sväng i skogen? Skogen, ja. Vi gör vi, va? En liten skogspromiss. Gud vad fin han är. Ja, kolla flugan. Åh, flugan. Han har legat där i sörjan. Ja. Jo. Han trodde han skulle gå in i gräshagen. Nej, det skulle du inte. Otur. Ja. Nej. Tjena! Tjena! Så! Gud så gott. Jag får ragga på Max. Bye bye, vi kommer strax! Och ni kanske, vi lovar, vi lämnar inte Chloe ensam hemma. Nej, hon är med Mats och Titti. Och Mandy. Och Mandy, i stallet. Vet du, vi har alltid går här med fingrarna, hoppar jag över det här. Och så går jag in där och så går jag ut där. Ja. Och det gjorde jag en gång med Dolly också. Jag kände att det var läge. Ja. Det är mysigt. Jag älskar att gå i skogen med framförallt med mig. Jag är svårt med ärarna. Precis. Oj, är det inte sådana? Oj då. Gör inte det. Du, tjuven. Loss bollen. Mandy. Bra. Det är bara Mandy som snor alla de här leksakerna här. Du har, nej, nej. Nu ska vi hem en snabbis. Transporten står redo. Nu ska vi vara hem och... Just det, vi skulle ta bort det också. Pinglandstackaren får gå där. Inte synd om henne i och för sig. Och de andra får gå och käka lite gräs. Nu åker vi hem snabbt, Chloe, och äter lite då. Pingland! Skogen och skogen kan trampa med det här. Och gick över stockar och bror. Mm. Och så trodde han att man kan trampa på. Men jag var borta. Ja. Var det inte Ollis? Olle skogen gick. Lyfte på benen. Och... Nej, mors lilla Olle i skogen gick. Lyfte på benet och ut kom en klick. Klicken var liten men Olle var glad. För han trodde det var Marabou choklad. Mors lilla Olle i skogen gick, lyfte på benen. Ut kom en klick,
Klicken var liten men Olle blev glad. För att han trodde det var Marabou-choklad. Fast det var bajs. Fast det var bajs, ja. Japp, ordning det på dig, Grilly. Kommer hem så har du lagat mat liksom. Pastan blev lite hård. Men jag gör ju ny pasta. Det är inte lätt innan man har lärt sig. Jag tror att pastan ska koka. Man kan ställa timer på telefonen. På 10-12 minuter. Men jag hade ju 30 minuter. Ja, men det är omöjligt för det hade inte blivit hård. Tyvärr. Och, kolla här. Njuter. Bara att det har kommit ner 1 miljard gula blommor. Man får ju sopa bort. Man tar bort dem här också. Oj, här är ni också, ja. Nu är ni. Så när ska de här ta sig? Det känns som att det är kört nästan. Får se. Den här är glad i alla fall. Den växer så det knakar. Och de här tror jag faktiskt, den är hård. Den är hård. Den är hård. Den här har ju till och med stänglat av sig. Och den här har ju verkligen tagit fart. Ser bra. De är på hugget helt enkelt. De kommer. Men de här är så tråkigt för jag vet ju heller inte vilka det här var. Men vi får se. Men den här är snart dags att toppa. Tänk vad länge vi har hållit på med det här. Tänk hur länge vi har hållit på med ut till. Kolla. På den tiden, då var hon söt. Nu är hon cool. Cool. Någon är lite på hugget. Ja. Så, dags att bege oss. Nu ska vi bara kolla. Så vi har med oss allt också. Jag tror att allting är med. Hästen är med i alla fall. Hej. Vi ser nu då. Schabrak. Och det. Oj. Ah! Då kör vi. Kolla Chloe, vilken grej. Japp, då ska vi se här nu då. Ja men banan då. Ja, den där får vi en mjölkbacka. Ja. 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 Det gör för ingenting. Grejen är att de har låst det. Det är inte en här. Bra, Hailey! Sjukt, vilken nederbörd det har kommit. Det har bara spörregnat. Usch, usch, nu blir det stressa in mig istället. Usch, usch, usch. På med mjuka gossetecken. På med gossetecken. Då, alla hästarna inne. Fluffy fluff.
Kingly fick också fluffy fluff. Och Becky fick också fluffy fluff. Du fick ju dollarns vinnartäcke. Du lånar idag. Och du fick också gosig gos. Och du kissy. Plutten. Ja. Nu åker vi hem en stund. Och nu mysar jag. Inte rätt. Inte rätt? Nej. Du, vad har du för tischa på dig? Matkonken i vårt. Lå. Oh, oh. Wow. Nej, det är pappas jobb, tror jag, va? Ja. Men... Först trodde jag att det var kväll. Är det snart kväll? Nej. Är det mitt på dagen? Nej, klockan är snart 6, tror jag. Det här kallar jag sushi. Det här kallar jag pizza. Pizza sås. Du får äta både och. Mm. Vad är det här? Det är nu man inte ser att vi har en lite liten soffa. Det är ju större här än i lastbilen. Ja, men man kan ha... Nu har vi inte sträckt ut den här, men den här filtern har räknat bort till dig. Ja. Äter godis och kolla på en gång i paket. Ni som inte vet det. Ja, det stämmer. Allt är tog. Kapten Kär. Det är ju att Alice har ju typ bott i Thailand. Yeah, Kapunga, någon som Zanzi. Ja. Det var där Alice fick en raketbrosch. Jag tror du ser. Shampoo. Jag tar det varje gång vi går. Shampoo. Nej, det är rosa. Stackars män, det är alltså. Mitt liv som hund. Hon gillar att bli uppfattad på. Jag var den hund från mig sist. Har du saknat dina shorts, eller? Ja. Har vi haft dem här? Har vi haft dem här sen typ i somras? Evigheter. Oj. Varför drog alla? Det var ju så mysigt. Min lilla grävling. Kan man vänta en madrass där vi har gjort här? Kan ni säga tack och hej på sig då? Men det ser ut som dina ögon ska ramla ut. Är du taggad nu, Hille, då? För medelsvår? Kolla, nu slår jag. Kolla. Det var gott. Men jag hade nog gärna legat med dig i natt. Hålla handen. Hålla tass.